Välkommen till kanalen och till gården och min alltid välstädade verkstad. Idag ska vi titta på möjligheten att laga den här elektronikmodulen eller tändmodulen som finns till Alde 3000-pannan och som jag i en tidigare video har visat att det var fel just på den enheten. Så här har vi nu den bortplockade enheten. Jag har skurit upp baksidan. Här har vi locket i sin helhet och här är frontdelen. Så det som ska ske nu då, det är att vi ska löda om ett antal punkter. Jag kommer att visa på en särskild bild vilka punkter som jag löder om. Så vi sätter väl fart och jobbar med det då, tycker jag. Ja, men så där. Då har vi lött om en del punkter. Självklart vet jag inte om det här kommer att göra att den här tändmodulen eller elektronikenheten som jag föredrar att kalla den kommer att fungera. Så det måste provas. Och när jag provar så kommer jag att prova utan att sätta tillbaka baksidan. Den måste limmas på. Så jag provar bara med som den är löst. Och sedan får vi se om det här har fört med sig att den här är möjlig att använda igen. Och då kommer den i så fall att tjänstgöra som en reserv till den här pannan. Eftersom jag redan har hunnit skaffa en ny tändmodul. Men med tanke på att de är så pass dyra så kan det vara väl använda minuter att jobba lite med de här grejerna och förhoppningsvis kunna laga det. Så jag återkommer när vi befinner oss i vagnen och med den här tändmodulen eller elektronikenheten på gång för att koppla in den. Ja, men då har det blivit dags att testköra den här elektronikenheten som jag har försökt att laga. Ser lite annorlunda ut nu då eftersom bakstycket är fortfarande borttaget. Och därför har jag satt dit en träbit för att inte det ska jorda mot plåten i själva pannan. Ni som nu funderar kring det här, vad håller han nu på med? Då kan jag berätta att det finns en tidigare film som ni kan titta på, som ni hittar här. Som förklarar bakgrunden till det här. Nu ska vi alltså provköra den här lagade enheten.
Och naturligtvis så hoppas vi ju att det ska fungera. Och det som då i så fall återstår, det är att plocka bort den här träbiten och limma tillbaka bakstycket. Okej, vi provar. Ja, men då ska vi se om vi kan sätta tillbaka den här enheten. Vi börjar med att sätta in exempel. Nu har vi fått tillbaka en enhet och då låter vi enheten, elektronikenheten, hänga så där i sina kablar. Jag sätter alltså inte fast den något vidare under det här testet. Okej, då sitter den på plats. Då öppnar vi gasolkranen. Så. Sen går vi in i vagnen och provar. Ja, men då ska vi försöka provstarta, får vi se om lagningen har lyckats. Jag trycker igång pannan som befinner sig i den mittersta symbolen där. Så. Blinkar till. Och där har pannan startat. Alltså kan vi konstatera att lagningen har lyckats. Vi går mot skorstenen på pannan, så kan vi konstatera och faktiskt också höra att pannan går. Mycket trevligt, får man väl säga. Då vidtar nästa åtgärd, och det är att limma fast bakstycket på den här elektronikenheten. Och sen kommer den att hamna i avdelningen reservdelar för den här husvagnen. Alltid bra att ha. Det som är intressant också att notera, det är att den här gamla, om jag kallar det så, elektronikenheten som du sitter där på 6:30. Den är tillverkad i USA. Medan den nya är tillverkad i Kina. Ja, jag tycker det säger en hel del om den utveckling som vi ser i världen idag. Vilket land som står som nummer 1 i utveckling. Ja, med det så är det inte så mycket mer att säga. Det är glädjande att vissa saker går att lösa. Och att det fungerar som det är tänkt att göra. Ja, med gasolpannan lite brummande här nu då. Så sitter jag här ganska nöjd och belåten med det här jobbet som jag har gjort. Nåja, man ska väl inte kliva upp allt för höga hästar. Men ibland känns det ju bra att de arbeten som man har gjort också fungerar som tänkt var. Så jag säger väl som vanligt. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att prenumerera. Och vi ses igen på nästa video. Hej då!